sätt dig ordentligt för nu ska vi åka. Vi åker till Danmark och vi är fria att göra vad vi vill. Vi ska göra vad vi vill i Danmark. Marita och Fredrik, de lär sig hur vägen går av Gunnar förstås. För att Gunnar han har med sig kartan. Och vi får aldrig punka, men Sebastian han har ett reservdäck med. Och i turbo där står Krästes moppe. Och Pontus han somnar, men då så höjer vi ju volymen förstås. Så ingen vill i bussen sova. Alla tittar på Karlman, men det är ju för att vi åker österut. Annars blir vi bländade av solen. Sitter och tittar ut genom bussrutan. Klass 9E åker iväg mot Danmark nu. Och de har med sig hela sommaren i sin hand för att fånga landet i sin makt. Och när vi kommer till Danmark, ja då så kommer vi till ett museum och det ser ju tråkigare ut än Jonte. Men när vi kommer dit in så, ja då så hittar både Jonte och David något. En staty där gjord i guld av Marita. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Nu kan vi se danska flaggan stå på svaj och svaja på flaggstången. Och när vi ser den danska flaggan så vet vi att vi är i Danmark. Och vi går sen till kusten och det blir varmare så vi kan bada där. Och Therese hon hoppar först i vattnet. Vågar vi bada nakna? Ja det vågar vi, men vi gör inte det. För då får vi klagomål från Gunnar. Fredrik han bakar pizza ihop med danska pizzabagare som vi ser. Och Sofia och Marlene de smakar. Ville köper bensin i Danmark och smugglar hem. Smugglar hem till moppen, ja, ja, ja. Klass 9 i år.